hela morgonen så har jag Mattias Kristiansson, en av Sveriges främsta veggoprofiler. Kul. Läste jag här på baksidan. Ja, då måste det stämma. Som precis har kommit ut med den här boken, eller som är aktuell med den här boken. Välkommen till Veggoriket. Jajamensan. Hur många såna här kokböcker finns det där ute i handeln? Det finns ju inte så många. Nej. Men det kommer fler. Ja. I år är det verkligen en liten mindre explosion av vegoböcker. Ja. Så jättekul. Ja. Var det därför kändes viktigt att skriva den? För att det är för lite utbud? Det är skandal. Det är typ därför jag började med det. Mm. Jag är väldigt ny också med det i den här världen. Mm. Så att, ja. Men någon ska väl vara den här galningen som går först. Ja. Men du, hur har man klarat sig som vegan där ute när man ska liksom försöka handla och få i sig rätt? Du menar innan min bok? Nej, men alltså generellt. Att vara vegan kändes för ett antal år sedan rätt svårt. Ja, eller? Det var säkert därför jag inte blev det själv heller förrän. Mm. Tre år sedan och sådär. Så men jag tror mer det som har hänt är väl att det fanns ju ingenting, inte ens när jag blev vegan så fanns det mycket på nätet ens. Det fanns inga böcker, så att man fick ju typ hitta på själv. Mm. Vilket är skönt i sig, men också jävligt tråkigt. Mm. Vad var det som ledde till att du blev vegan? Men det var väl någon sån här rädda världen-grej. Man vill göra något för miljön. Alltså jag började med köttfri måndag och tänkte att det här är väl bra för mitt samvete. Ja. Och sen så blev jag fast för maten var god. Sen så kom allt, vet, hälsa är jätteviktigt för mig. Jag vill leva långt och friskt och lyckligt, allt det där. Mm. Och sen kom djurgrejen. Och så nu är det alltid, det finns så många anledningar. Mm. Så man känner sig lite som en superhjälte, för man räddar sig själv och alla andra. Ja, just det. Ja, det, köttet gör ju lite för miljön. Så är det ju onekligen. Så köttfri måndag var väl en bra start? Jättebra start. Ja. Det borde alla testa. Men du, vad var det då som gjorde att du bara släppte helt och hållet och släppte fisk och allting? Det var aldrig en fråga. Jag minns att vi bara gjorde det över natt. Liksom. Mm. Och det var mest att jag vet inte, det var så god mat. Och vi kände att vi saknade det andra. Men du säger att det är hälsosam. Är den extremt mycket mer hälsosam veganmaten än? Den är om man äter rätt. Men så gäller det ju med allt. Liksom. Det kan ju vara ohälsosam också. Jo, men allt kan vara ohälsosamt. Ja. Jag kan ju äta mig mätt på munkar och choklad och liksom godis. Mm. Men det gör jag inte. Men det är ju alltid ohälsosamt. Ja. Men det är mycket lättare att leva hälsosamt på det. Mm. Och du får ju bonusar. Alltså bara genom att skippa kött och mjölk så får du bonusar bara av det. Liksom, risken för välfärdssjukdomar minskar ju. Dramatiskt. Mm. Mm. Och det är inte liksom jobbigt. Nej. Tycker jag i alla fall. Du, vi ska väl gå igenom lite grann vad det är du ska göra idag. Men vi kommer ju ses flera gånger. Men jag har en liten skylt här där vi ska försöka gå igenom de största fördomarna runt vegan. Får du i dig tillräckligt med protein? Nej, aldrig. Nej, och vad gör man då? Jo, men alltså, det är mitt absolut minsta problem. Ja. Jag var jättestressad i början för jag hade samma fördom. Mm. Och jag satt och räknade på allt jag åt. Mm. Och slutsatsen är att äter du blandat, varierat och tillräckligt mycket kalorier, du kommer upp i det. Mm. Och jag ska göra quinoa-biffar och linssallad sen. Och en portion är 30 gram protein. Oj. Och jag ska få i mig typ 50, jag är så liten och nätt. Eller hur? Visst är det där också lite grann en myt att man måste ha i sig så otroligt mycket protein? Ja, men det gäller ju, ju allt ju. Ja. Alla dieter liksom. Det är någon konstig besatthet. Hur mycket protein behöver man få i sig på en dag för att liksom inte... Alltså typ... gud vad tråkigt att prata protein. Typ 0,75-0,80 gram per kilo. Det är vitt liksom. Ja. Så att det är inte så mycket. Nej. Och man behöver inte ens äta det på samma dag. Du kan ju sprida ut det liksom. Du kan äta jättelite en dag och jättemycket. Vissa tror att de måste ha i sig 250 gram. Ja, men det är ju galet. Men ja. Jag hann med en fråga där. Men vi har ju hela morgonen på oss. Vi har fler frågor som vi kan ta sen. Det ska bli jättespännande. Du mår bra här? Alltid. Ja, vad skönt. Vad skönt. Du, jag vet inte, ska du berätta lite grann vad du ska göra? Vad gör du just nu till jag exempel? Jag tänkte att det är ju söndag morgon för många. Så jag vill lite pannkakor. Ja. För det går så jag vet. Det ser ut som mina pannkakor. Nej. Jag gör bara någon pannkakor. Men jag har ju ägg i, det kan ju inte du ha nu. Nej, det som vegan. Nej, oj, nu svor jag i kyrkan. Nej, jag kör helt utan. Jag kör två bananer, en deciliter bovetemjöl eller något annat mjöl. Man kan ta vanligt vetemjöl också om man inte vill. Lite havregryn, bakpulver och sen så någon växtbaserad mjölk. Nu det här är ju bra, alltså mycket havregryn. Bovete kan jag tycka är lite svårjobbat. Ja, men det kanske funkar bra det när kan du blandar. Det kan ta över lite ibland. Ja, eller hur? Men här funkar det bra. Men man kan ta majsmjöl eller rismjöl eller... Ja. Vet, havremjöl och sånt. Och sen mixar man så nu...
Vad är det som binder här nu? Det är, du tog i lite bakpulver också. Ja, ja. Men det är mest för att de ska vara lite fluffiga. Ja, fluffiga. Ingen, men vad är det som binder? Nej, nej ingen, men det kanske inte behövs ägg. Liksom. Men tydligen så funkar det. Men jag bakar sockerkaka utan ägg och jag är liksom bara helt beroende av ägg förut. Ja. Jag fattar inte heller. Nej. Jag vill inte ens veta vad det är som binder. Det är väl det goda samvetet. Ja, chiafrön har ju en bindande effekt. Ja, men det finns mycket så här fiber, husk och massa grejer. Precis. Men de här, jag tror att bananen binder och mjölet binder och allt är bra. Det här blir ju verkligen som en sån pannkakssmet ser jag här med havregryn och bovete. Ja, en riktigt tjock pannkakssmet. Den är så god. Ja, det, alltså det, jag brukar ju äta, dricka smoothies varje morgon med lite grönsaker och sånt där. Mm. Detta är i princip en smoothie, bara att man steker. Och nej, nu ska man typ förstå. Har du lagt av nu? Ja, men jag kan ju slänga in någon annan fråga här medan vi håller på med spisen. För nu ska de stekas de här i alla fall. Mm. Och det är precis som vanligt. Man kan säkra vad som helst. Alltså, ja. Man äter ju inte smör heller. Inte på komjölk i alla fall. Men nu har du någon olja där. Men jag tar olja. Du kan ta kokosolja eller vilken olja du vill. Ja, precis. Det är inte så noggrant. Men ja, den här frågan behöver jag ju inte ens ställa. Äter du fisk? Du är ju vegan. Nej, men det är, jag vet, men det är sånt. Så får man sådana frågor? Oh, gud, för ofta. Har folk svårt att skilja på vegetarian och vegan? Ja, eller, problemet är ju att liksom grunddefinitionen för vegetarian, alltså vegetarisk mat är ju växtbaserad mat. Sen finns ju förgreningar, lakt och äter ägg och mjölk. Och veganism äter ju vegetarisk mat. Men det liksom innefattar hela livsstilen. Så att jag har kört mot en pälsmössa eller skinnjacka heller. Nej, det var det jag tänkte på. Nej, jag tänkte faktiskt fråga det. Om du liksom köper, vad köper du för skor då? Nu köper jag faktiskt från en vegansk skobutik som heter Green Laces. Som har så här vegansk kläder och skinn och sånt där. Också, om jag vill ha det. Jag köpte aldrig skinnskor innan heller. Men nu tycker jag det är så här kul grej. För att, men du går hela vägen. Jo, men sen tycker jag att det är ganska enkelt. Mm. Alltså jag menar, det är klart att liksom kolla om vinet inte är renat med gelatin eller fisklim och sånt där. Det kanske men man får väl hitta sin nivå själv. Ja. Alltså jag tycker inte att man behöver gå liksom hela vägen om man inte känner för det, men man kan börja någonstans. Mm. Och maten är ganska bra sätt att börja på. Mm. Ja, men du får går den igång eller? Ja, men den vi kan låtsas i alla fall. Ska vi låtsas? Ja, men har du inte förberett? Man brukar ju gud, jo, titta. Det är ju du hade förra dagen liksom. Nej, men så de är jättegoda, de är perfekta som du gör dem så där små. Men jag gillar ju små, men du kan göra hur stor du vill. Ja, nej, men det ska bli jättespännande. Det finns inga hinder med det. Ska de bli jättespännande. Och så ta en blåbär. Och smaka på dem där sen. Mm. Du fräser i alla fall i pannan där. Nu funkar det. Gjorde inte förut. Nu funkar spisen som den ska. Precis. Och jag precis. Det är mina quinoa och kikärts biffar. Aha. Fulla av protein och jättegoda. Vad har du i dem där? Quinoa och kikärtor? Precis. Lite zucchini, rödlök och majsstärkelse som binder ihop det där. Just det. Och lite persilja, eller? Nej, det är faktiskt en linssallad som jag har där. Aha. Jag såg att det var något grönt i det. Men jag tror jag har varit lite överallt här. Du har varit lite överallt. Du har liksom freebasat lite. Det är faktiskt finhackad mynta. Det har du rätt i. Finhackad mynta. Bra. Vad spännande. Ja. Och vad brukar du servera med det där då? Jag brukar dem till vad som helst egentligen. För de är väldigt... jag menar, det är som vilken biff som helst. Mm. Men just nu så tar jag linssallad. Jag gillar det. Och jag gillar inte alls linser innan. Gillade inte det innan? Nej, nej, men man ändrar verkligen smak, liksom, preferenserna helt. Gör man det? För jag är inte så förtjust i det här. Men du menar att jag kan lära mig? Ja. Jag gillar din stekspade. Eller hur? TV4 har de bästa stekspaden. Eller hur? Men, många tror att det där är en osthyvel. Eller hur? Ja, men det är det ju inte. Det är en stekspade. Nej, men det är kul för att folk frågar mig alltid om jag saknar kött. För jag har väldigt mycket kött innan. Ja. Och det gör jag inte. Men man ändrar helt... Du vet, jag saknar linser om jag inte äter det på länge. Vilket är så här... Det är typ nyttigt. Vad intressant att man bara ändrar det. Men så är det för mig också när jag liksom tog bort mycket av godis och grejer. Ja. Man attraheras mer av nyttig mat då efter ett tag. Jag vet. Och i början är typ rädd av tanken på att men shit, ska jag äta grönkål? Ja. Hur kan jag tycka det här är gott liksom? Och sen bara gillar man det lite. Nej, men du, vi har en sista fråga här som jag tänkte ta på den här skylten som vi hade framme förut. Är det dyrt att vara vegan? Nej. Alltså jag tror att det är lite så här, linser är typ det billigaste som finns. Det är nästan så att du får pengar så att de betalar dig för att köpa det. Aha. Så jag menar, så det är jättebilligt. Baljväxt är jättebilligt, speciellt om du kokar det själv och är så där duktig. Men jag antar att om du köper liksom mycket halvfabrikat sånt där, det är klart att det är lite dyrare. Mm. Men jag menar, kött är ju fortfarande, jag menar, du kan köpa en dyr. Det är ju aldrig lika dyrt som
kött om man nu jämför med det. Nej, precis. Så att, men jag vet inte, det är vad man gör det till, herregud. Mm. Man kan äta jättebilligt och man kan äta jättedyrt, som allt. Mm. Men så nej, det är verkligen inget problem. Och det, jag vet inte, det är lite kul. Nej, men det är kul, det är kul var de här fördomarna kommer ifrån. Mm. För de stämmer liksom inte alls. Nej, de kommer utifrån någon sorts ovisshet, eller hur? Jo, sen är folk rädda. Ibland så är det som när man pratar om att man är vegan, så är det som att folk är rädda att jag ska komma och slita oxfilén ur händerna på dem. Ja. Vilket jag inte ska. Men det skulle vara bra då. Ja, eller hur? Folk måste få göra som de vill. Liksom, jo, och sen bara, tycker jag så här, jag kräver inte att alla ska bli veganer över en natt. Liksom, men en köttfri dag kan ju vara bra för alla. Och liksom bara testa ny mat, precis som man testar italienskt eller thailändskt, så kan man testa veganskt. Ja. Du, det var persilja du tog på där, va? Ja, och mynta. Det var mynta, det är inte koriander. Jag ska bara kolla. Du gillar inte koriander? Nej, jag gillar inte koriander. Nej, men jag har precis lärt mig äta det. Har du det, lärt dig det också? Oj, vad du har... Du lär dig så mycket, Mattias. Tack snälla, vi ska smaka dem där snart. Senare. Wow, nu lägger du på det gottigaste här. Nu, jäklar. Nu känns det inte så där supernyttigt längre. Men vad har du i den där... toppingen nu, frostingen eller vad du ska kalla det. Det här är lite, det är som dulce de leche som är så himla populärt. Mm. Men den är gjord på kokosmjöl. Aha. Det är så jäkla gott. Ja. Men rent ut sagt. Rent ut sagt. Och den är jättegod att ha på glass eller frukt eller äta med sked när ingen ser. Men så vad har du i den mer? Det är kokos. Nej, det är verkligen bara kokosmjölk och socker. Men det är ju alldeles brunt, har du liksom... Men sen kokar man det i typ 45 minuter. Så blir det, så blir det som en kolasås. Aha. Ja, det är så jäkla... Du menar att det smakar även lite kola? Fast... Det är en kolatun, men... Det har det. Du får smaka sen. Men det är, den smakar kola med kokos. Mm. Och sen brownien är ju min favoritbakverk just nu. Jag älskar bakverk. Och speciellt i början när jag blev vegan så brukar jag ha det som en så här bra ursäkt. Jag bara, nu ska jag... klappa mig själv på axeln med bakverk. Så det funkar nog jättebra. Nej, och det är jättekul för de innehåller svarta bönor, vilket är typ jätteläskigt när man säger det. Kan du dra lite snabbt vad ingredienserna är? Det är den här glutenfri nu. Man kan ha vetemjöl om man vill, men jag tar havremjöl och sen är det socker och det är lite olja och sen är det lite, sen är det svarta bönor. Ja. Det blir ju och kakao. Kakor. Det blir oerhört spännande. När du pratar om de ingredienserna så ser jag ju inte en sån här framför mig. Men det blir oerhört spännande att smaka på den här. Ja, sen är det kul att typ bjuda på de här och så blir folk helt vimmelkantiga och skaka för de är så goda. Och sen bara, det är svarta bönor så låter det nyttigt fast inte är det. Det är som att det är så det ska vara. Men du använder vetemjöl ibland också. Men om du då ska ha ett glutenfritt alternativ, vad föredrar du att jobba med? För mjöl? Ja. Men det beror på. Alltså, jag äter ju verkligen allt. Jag är ingen som undviker gluten. Mm. Men jag gillar havremjöl. Jag vet inte varför. Havremjöl tycker du är... Ja, men jag tycker det är gott. Det är lite svårt att ta. Är det också att det är bra att jobba med, eller? Ja, men jag tycker det. Och jag tycker inte att jag gillar smaken av det. Mm. Sen majsmjöl. Ibland blandar jag. Jag blandar liksom till jag blir glad och nöjd. Så, det är svårt att få tag i, sa du? Ja, men vissa mjölsorter är svårare än andra. Aha. Det är så lätt att, när man bor i Stockholm och tror att det finns överallt. Men inte ens här finns det. Nej. Men det är allt kul att beställa på nätet. Kul. Jag är verkligen inte proffs på glutenfritt. Men det är kul att kunna baka något som alla kan äta. Du är jättebra på att garnera här, tycker jag. Det blir ju små konstverk. Det här är nästan som en liten gubbe där. Sådär. Ja, du vet. Jag vet inte om du känns... är ärlig nu eller om du bara... Nej, men jag är ärlig. Jag tycker att du känns så fri och härlig i ditt skapande. Lite stor över det, men det är bra. Ja, jag tycker det är underbart. Ja, det är så det ska vara. Precis. Nej, men det är kul också att folk tror att om man slutar med allt det där som är så typiskt för bakverk, typ ägg. Jag bakade jättemycket innan. Mm. Det var min grej innan. Och sen baka utan ägg var helt omöjligt. Och nu är det typ... Och nu kan du det. Det är fantastiskt. Snart kan jag flyga också. Vad härligt att du är här och lär oss. Snart ska jag få smaka på dina goda, allt som du har lagat, Mattias, den här morgonen. Och Mattias, ska vi få smaka på någonting här? Självklart. Ja. Det får bli lite brownies. Det ska bli jättespännande. Oh. Jag känner nu när ni... Jag blir lite trötta. Lite brown. Du är lite trött, va? Ni som inte är så här pigga veganer som jag. Vad är det här för någonting? Den var ju tyckte jag. Ja, men det kan du också smaka. Det är bananpannkaka. Och det är ingen vetemjöl i det här, va? Nej, det är ingen vetemjöl i någonting här. Nej, men gud vad bra. Då kan jag äta allt. Alla här, vet du. Han visste att du skulle komma, Kristin, så då tänkte han, nu kör jag helt glutenfritt. Kan man få smaka på de här små bullarna du gjorde också? Nu är jag lite hungrig, så jag börjar äta bara. Har du inte ätit någon frukost, Kristin? Nej, inte bra.
Och de här är lite varma fortfarande. Ja, men jag tänkte... Men de här var goda, för det smakar väldigt lite banan, men det är ändå precis. Och det är inget socker och sånt där, så det är en väldigt nyttig frukost. Men hur liksom, när, nu har jag inte tittat hela morgonen. Men när du sätter ihop den, för ofta kan det vara ganska svårt att få ihop liksom, en pannkaka att binda eller om man använder ägg. Eller, men vad har du för knep? Och vad är liksom... Jag har typ inget knep alls. Men att jag vi pratar om det. Alltså, men när jag gör pannkaka tar jag ett vanligt pannkaksrecept och sen tar jag bort äggen. Mm. Och så funkar det jättebra ändå. Mm. Så jag är lite så här, det liksom strular lite med min... Ja, för annars är det så lätt för oss att kunna använda äggen då för att binda. Chiafrönen är ju bra att binda med. Ja, just det. Ja, men det är inte riktigt... Gillar du inte chia? Jag är inte förtjust i det. Jag gillar inte det här geléiga. Ja, fast om du, när du blandar i det så här, då känner du inte det geléiga. Det sitter i huvudet kanske. Där får du men bearbeta. Den här då? Den här ser fantastisk. Ja, vad är den det, på? Det är havremjöl, glutenfritt havremjöl. Mm. Kakao. Vad säger jag mer? Svarta bönor är det. Mm. Och lite sojamjölk. Och socker. Ja. Men den verkar som saftig. Den här var ju jag börjar med den här. Tog du en sån där innan? Eller gick du direkt på? Nej, jag försöker vara ordentlig här. Jag äter lite mat innan efterrätten i alla fall. Men det här är också gott. Att den är så saftig. Eller hur? Ja, men det är helt, det är magiskt. Det är Gud, vilken god. Var den god? Jag är så glad att du är här. Men det är jättegott. Men den kokos, det är ju typ kolasås med kokosmjölk. Kokosmjölk. Vad var det här för någonting då, om jag ska hinna med på det också? Det är quinoa och kikärtor. Jag älskar ju sånt här, jag tycker det är helt underbart. Oj, vad gott. Ja, jag måste hinna smaka på den här också. Ja, men den där var ju helt magisk. Eller hur? Mm. Ja, jag tackar för mig den här morgonen. Kristin och mig kommer ni att se varje vardag hela hösten. Och ni är med oss alls. Precis, ni blir aldrig av oss. Och Nyhetsmorgon är ju aktiva hela tiden, så det ser ni. Tusen tack, Mattias Falkos. Och tack för att ni har varit med och tittat. Ha en fortsatt härlig söndag. Hej då! Oh,